enligt en modell här har ett mätvärde ökat från 30 till 60 under 5 år. Bestäm värdet efter ytterligare 5 år om ökningen är exponentiell. Och om ökningen är exponentiell så ökar den med lika många procent varje år. Så vi skriver ökning med lika många procent varje år. Och då från 30 till 60 på 5 år betyder ju att värdet har fördubblats. Så vi har en fördubbling. Och om vi då tittar ytterligare 5 år framåt, om ökningen då är exponentiell, så har vi gjort en fördubbling till. Så vi har från 30 till 60 en fördubbling efter 5 år och så sen från 60 till då 120 om vi har en fördubbling då från det värdet. Så svar, värdet är då 120.